35 eller 34. Vi har A och B där. Vad är frågan? Figuren visar grafen till funktionen y är lika med f av x. Skissa grafen till y är lika med f prim x. Så har vi A först där då. Har vi A. Så har vi x. Och sen f prim x. Det behöver vi ju. Så har vi 0 där. Den här. När x är 0. Så f prim x är 0. Alltså där. Då har vi före den är negativ. Alltså negativ lutning. Sen efter den är det positiv lutning. Så skulle det se ut så här. En andra gradsfunktion. Dess, om ni har y är lika med ax upphöjt till 2 plus bx plus c. Y prim på den är hela tiden linjär. Alltså det bara högsta grad är 1. Så blir det en linjär funktion. Så det ska vara rak. Men det ska vara när x är 0, f prim är 0. Det här är vår y som är lika med f prim x. Här är x. Och före den, allting är negativ, så skulle det se ut sådär. Efter den så skulle det positiv. Det skulle se ut sådär. Ska vi titta på b? Oj, jag ska göra båda här. B, så har vi x igen och f prim x. Så har vi när a är 0. Nej, när x är a, då har vi f är 0. Enligt grafen är det före den är plus och efter den är det minus. Minus, så, eller negativ. Så om jag ska göra graf på den här nu då. Så om vi säger att här är a. Det är positiv. Så före a är. Och det är 0 där. Här är y är lika med f prim av x. Så före den är positiv. Alltså mindre än a är positiv. Större än a är negativ. Så skulle det se ut så här.